hejsan, nu är vi tillbaka med part 2. Så nu ska jag visa er hur det blev. Majspajen är lite gyllenbrun sådär. Lite hård ovanpå sig skal. Sen har vi tomat och gurksallad. Det är, man skär tomat och gurka, så har man i lite salt och olja. Och jag tänkte att jag ska lägga upp lite så ni får se hur det ser ut. Ska vi se. Oj, nu flyger. Så här är köttfärsen i botten. Och sen kommer ägg och majs och hela faderullan. Jag gör så här. Så. Och sen ska jag ha tomat och gurksallad. Så här ser det ut. Så, ska vi sätta oss vid bordet. Ska få äta lite godis. Jag ska se. Jag ska ha den här som jag brukar under för att få upp lite i hud. Oj. Som jag sa tidigare när jag tillagade den, att man kan ju ha, vad heter det, russin. Man kan ha kyckling i det här också. Men jag föredrar inte. Oj, nu ska vi se. Jag föredrar i och för sig inte russin, för att jag har ätit mig på det sedan jag var liten. Lisa, kan du vända på den här? Och kyckling, det var länge sedan jag gjorde med. Oj. Ja. Och här har vi min lille mans igen. Hallå. Hej. Bra. Vänder du på den där, Christian? Så. Och nu ska vi se, Andreas, kan du ge mig min... Ja. Nej, den är i mitt rum, Christian. Kan du hämta den? Det låg ju bara här. Ja, den badar förut. Ska man äta? Ja, ni kan börja äta. Klart du kan börja äta. Och vad var det som var i ditt rum? Min mobil, för jag ska kolla vem det var. Så. Nu tappar du mat på micken. Och jag skulle vilja hälsa till någon. Jag ska bara... Jag borde ha tagit fram det här innan i och för sig. Men de brukar säga att det man inte har i huvudet får man ha i benen eller armar eller vad det nu är. Nu ska vi se. Ja, just det. Om ni undrar varför det släcktes och tändes igen, råkar sladden åka ut från lampan. Mm. Och grejen är ju så här, att jag kommer inte att hinna göra någon mackvagn på onsdag, för att jag jobbar sent då och jag börjar ganska tills jag jobbar såna här hästpass. Så jag kommer absolut inte hinna att göra det som jag hade tänkt. För att jag tycker det är roligare liksom att heja och gratta på den dagen då man fyller år. Så liksom lite kul. Men. Jag skulle vilja hälsa och gratta till Lovisa Åström Andersson. Hon fyller år på onsdag. Jag önskar bara att jag visste hur gammal hon var. Eller hur gammal hon skulle bli. Så att det hade man kunnat sagt det med. Men det gick inte. Men i alla fall, jag grattar dig, Lovisa. Och jag hoppas verkligen att du ska få en jättebra dag på onsdag. Och att du kommer få ha den bästa dagen i ditt liv. Det är alltid kul, liksom, nära, kära och
Och har det bra på sin födelsedag. Med många kramar, mycket kärlek och fina presenter. Så hoppas jag det bästa för dig. Får vi ta kolla? Ja. Mm. Gratulerar på din dag. Har det gott, Robin? Och så, det är så äcklig god. Äcklig gott, brukar jag. Det här var gott. Det här är inte så ofta vi äter heller. Den här maten är, som jag sa, det är liksom för att mina två äldsta barn, min son som är 13 och min dotter som är 29, deras pappa kommer från Chile. Och vad heter det? Jag fick ju lära mig jättemycket av deras matlagning när jag var tillsammans med han. Så det här är en av maträtterna. Men jag har mycket, mycket, mycket mer sån mat att kunna laga. Om ni tycker att det är en bra idé och ni vill smaka liksom nya recept och prova. Alltså jag kan säga så här. Alla kan ju inte tycka om allt, men allting som jag har fått prova på är alltså supergott. Och jag älskar den här majspajen. Den är bara så... Om ni vill... God. Säg till henne. Mamma heter jag väl, så. Ja. Henne. Säg vad ni får. Om ni inte vill, behöver ni inte. Säg vad får vadå? Vad de får för grejer. I födelsedagspresent? Ja. De behöver inte honom. Nu har jag ju grattat några stycken som har velat att jag ska göra det. Men det är ju de här personerna som tittar på min kanal och alla älskar mig. De är så gulliga. Och mina. Så man blir rörd. Jag blir ju rörd som att jag är en sån känslig person. Jag blir nästan gråtfärdig liksom när jag får såna meddelanden. Så jag tycker det är så kul för jag är sån här positiv, glad person som bara vill göra livet bra på alla sätt för både för min familj och liksom alla omkring. Jag tycker om att göra bra saker för andra om jag kan. En gång har jag sett henne börja grina. Ja, men alltså det är gulligt. Jag tycker det är jättesött. Jag blir så glad liksom när... Men folk tycker om det jag gör och att de tycker att det är okej. Okay. Även om jag själv inte tycker mina videor är sådär. Men ni är nöjda och det är det viktigaste. Kan jag äta lite mer? Mm, det är du. Jag lite mer, jag menar mycket mer. Jag ska. Ja, men du inte. Nej, jag ska. Alla lamma. Det här är så... Mamma, vad skulle du göra? Spela maraca eller göra YouTube? Nej, jag tycker om att göra YouTube för det är, man har så många som tycker vill att jag ska göra det. Men hur många? Jag är så glad att göra folk glada liksom. Och att de är nöjda med det man gör. Okej, vad skulle ni ha valt?
antingen skulle ni, skulle som går till skolan, ha klassresa eller vara hemma. Och föräldrarna, vad skulle ni göra? Skulle ni göra YouTube eller skulle ni gå resa på eran barn, med eran barn? Mm. Men vi hade ju planerat en resning innan det här med flytten blev, och då sa jag ifrån med det för att vi tänkte att vi behövde pengarna till flytt och grejer. Men så blev det som det blev, och vad heter det, nu har vi inte den där Gotlandsresan så vi tänkte göra vlogg och grejer på. Men jag måste liksom hitta en lösning och få se om vi kan göra någonting, för jag kommer ju ha 4 veckors semester. Och på de här veckorna, jag kommer att lägga upp massor med, vad heter det? Jag kommer lägga upp massa med, vad heter det? Aktiviteter. Ja, matlagnings, mackbangs och sånt. Mm, jag trodde du kan snacka om vad vi skulle göra. Och sen ska jag försöka lägga upp lite saker kanske. Man åker och handlar någonting någonstans. Det finns de som vill att man ska göra sånt också. Och göra en vlogg på det. Det var så gott där. Jag snor lite från dig. Nej, jag snackar. Och en massa andra saker. Men marshmallows. Men vadå marshmallows? Det är oliver, gubben. Du brukar tycka om det. De här smakar skitkonstigt. Marshmallow. Men hur som helst. Jag ska inte ta, jag vill bara ta lite för, med oliven. För att... Är jag bäst till barnet eller inte? Förlåt att jag låter lite så här halv... men jag är trött idag, alltså. Jag vet inte varför. Jag är jättetrött idag. Och lite seg, men jag är ändå glad. Men kanske inte så här bara... den här eviga halsen. Hesheten. Alltså det vill verkligen inte släppa. Och det är så irriterande. Eller skulle ni simma med er barn? Mm. Men i alla fall, vad heter det? Nu kan vi säga. Lovisa, jag hoppas att du blir besviken på min gratulation. Jag försöker göra mitt bästa, absolut. Och liksom, det hade varit kul att veta hur mycket du fyller. Men som jag sa, jag hoppas du får den bästa dagen ever. Om... Så ska vi sjunga för Lovisa? Vänta. Innan vi sjunger. Om... om du... om du vill säga vad många år ni är... Du är, heter det. Du eller ni. Vadå ni? Det är bara en som fyller om. Hon heter Lovisa. Det är henne vi hälsar till nu, så då blir du, lilla gubben. Ja. Skriv till hennes Instagram, hon vet hur många år du är. Ska vi sjunga för Lovisa? Ja. Okay. Han må leva. Nej. Han vill leva. David, ska vi... Jag må hon leva, jag må hon leva, jag må hon leva till 100 år. Jag viska hon leva, jag viska hon leva, jag viska hon leva ut i 100 år. Hurra, hurra, hurra! Hurra, hurra! Om ni vill springa ballonger, spring den upp i luften. Yay! Och ta för ska bla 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 skjuta upp dig. Ja, men i alla fall nu, fan du var hungrig då tror jag. Mm.
Men i alla fall, du får ha det så bra, Louisa. Och jag hoppas att ni tycker ni vill prova mina recept och för det här är jättegott. Så ses vi i så ses vi i nästa video, nästa gång, nästa recept, nästa matlagning, nästa kanske födelsedag för någon annan. Ni får ha det bra. Jag älskar er med hela mitt hjärta. Puss, hej!